Så ja, välkommen tillbaka. Idag tänkte jag gå igenom lite vad som har hänt i veckan, lite frågor och även kolla lite på hur jag har tränat den här veckan och vart mitt fokus ligger just nu. Först och främst, det som har hänt, det är inte jättemycket förutom att jag har åkt iväg till Marbella och sitter här nu, kommer vara här några dagar. Vi gör så, innan vi fortsätter, så alltså, kolla på det här, hur soft är inte det här? Det är värmen. Nu är det ändå 20-25 grader strålande sol, så man behöver knappt värma upp innan man kommer igång med träningen. Och det är väldigt, väldigt skönt här. Så många stora, tunga lyft och stora rörelser i alla leder. Hemma i kalla Sverige, nu är det ändå lite bättre värde där, men så tar det så lång tid att komma igång och få upp värmen och känna sig mjuk. Så det är ett stort, stort plus med det här, ska jag säga. Så sen kom hit har jag inte gjort jättemycket och precis så jag vill ha det. Jag har fortfarande min träning jag måste sköta. Den har jag gjort nere på Tank Marbella. Det är en polare som äger den boxen. Supernice, jag kommer ner och träna precis när jag vill, vilket underlättar som fan när jag väg så här. Men annars har jag bara softa, chilla, gått ut och käka, bara haft det gött. Min träning idag kommer vara först och främst massa lyft. Det är mycket lyft nu, så jag kommer bli även en styrkedel idag. Det är största delen styrka på mitt program nu. Lite kondition, absolut, och vodder så där det är det. Men stora delen är styrka, för det är den jag måste jobba på nu. Jag är som i början av min säsong nu, och då är en stor del styrka. Jag vet vilket håll jag ska börja på, där säger vi. Då är det en stor del styrka. Så då börjar jag med styrka här, den här perioden. Efter det så börjar konditionsperiod. Och sen kommer jag gå in mer specifikt på crossfit-biten innan open och så nästa säsong. För jag har fortfarande det svagheter jag måste jobba på. Då är det bland annat styrkan i vissa övningar. Så nu har jag verkligen chansen att träna på den biten. Vi gör så. Vi sticker iväg, kollar på träningen idag. Kollar på lite vad jag gjort under veckan. Så kommer tillbaka och svarar på lite frågor. Jag har fått några frågor angående kost som jag tänkte att jag svarar på den här vloggen. Och vi fortsätter så. Dyker upp frågor antingen på Instagram, en DM eller på någon bild och så vidare, eller att ni skriver här på YouTube. Om ni har någon fråga så tar jag upp dem i kommande vlogg. Så fråga på oavsett vad det gäller kost, träning, hälsa, livet generellt. Fråga på, det är bara kul att få svara på lite frågor och veta lite grann vad ni vill veta. Så gör så, kolla på lite träning, kom tillbaka och svara på lite frågor, så börjar vi där. Syns snart.
Jag tror jag nämnde det lite snabbt här innan, vad fokus låg på nu. Om inte så säger jag det igen, det är styrka som är fokus för mig nu. Jag håller fortfarande i konditionen och allt flås och så. Men betydligt mer fokus på styrkan kontra det andra. För att jag måste bli starkare, jag måste bli starkare. Framförallt i min överkropp. Det är mycket där jag... Ni kanske stör er på ljudet ni har där i bakgrunden, men det skiter jag, vet du varför? För det är en fläkt som gör att det går att träna där inne i värmen. Synd för er. Om ni inte stör er på er så kommer ni göra det nu. Det är som en klocka som man inte hör innan man börjar tänka på den. Nu fortsätter vi. Jag har brist egentligen på styrka. Sen vi startade styrkeperioden har det gått väldigt bra, har fått många nya PB:n och har höjt min lägsta nivå. Så det är inte bara viktigt att ha höga siffror som maxnivå, utan även att ha ganska höga siffror på sin lägsta nivå, alltså ens någonting du tar vilken dag i veckan oavsett hur trött det är. Den har också gått upp för mig, så det känns väldigt bra. Är det intressant att veta vilka siffror jag har och olika grejer, säg bara till, som sagt, kommentera bara nere så tar vi det snacket också och lite hur alla lyfter så känns för mig. Nu när vi liksom är inne på träningen gör vi så att jag kastar in lite tips här. Det är ett väldigt kort och egentligen simpelt tips men väldigt nyttigt. Det är första biten i en snatch, alltså från backen upp till höften, hur du ska röra dig där. Jag har sett väldigt många göra fel just från den biten upp till man träffar höften, och egentligen är det en väldigt, väldigt viktig bit, för blir det fel där så blir ofta hela lyftet fel, antingen att man slår ut stången för långt, man kastar bort stången, man börjar hoppa fram och tillbaka och så vidare. Så vi gör så, vi kollar på det lilla tipset, sen kommer vi tillbaka och svarar på lite frågor. Det blir skitbra. Och som ni såg där på tipset, hur stången skulle gå och hur jag skulle flytta kroppen. Så jag visade både hur man gör rätt och hur man gör fel. Hur man gör rätt gör helt enkelt att stången går rakt upp i en bana, så du tar upp till höften i stången och kan lyfta stången rakt upp. Andra alternativet som jag visar, det som är fel, är det man ofta ser, att man rundar knäna för mycket, man sitter för långt ner med rumpan, man är lite för stel i baksida lår som gör att man måste runda. Och då kommer ofta stången långt ifrån kroppen och så slår man ut den med höften, så går den ofta i en stor båge eller så kastar man fram den och failar ett lyft. Så det är ett väldigt kort men superbra tips som garanterat kommer att göra din snatch ännu bättre. Då gör vi så att vi svarar på lite frågor jag har fått in. Jag håller väldigt simpelt. Både för att jag inte är någon expert på kost generellt och att jag själv vet att jag ofta, när jag ställer en fråga, vill ofta ha ganska simpla svar. Man vill inte gå för djupt i svaren, utan man vill ha lite ja-nej-svar nästan. Här är en fråga, vad har du för åsikter gällande paleo, räkna makros och så vidare? Det beror på helt och hållet vad din tanke med det är. Generellt ska jag säga, jag räknar inte nu. Ska jag innan, inför säsong kan jag ha bättre koll och räkna på ett hum. För att veta ungefär hur mycket jag ska få i mig och för att hålla mig på en jämn nivå om jag måste tappa lite vikt och så vidare. Men nu när jag är på off-season, eller vad man ska kalla det, så räknar jag inte alls. För kroppen är inte helt dum. Du känner om du måste ha mer, du känner om du måste ha mindre. Så att räkna, det tycker jag bara lägger på en stress i vardagen som man gärna kan vara utan. Det generella är att käka bra mat. Och bra mat är lite upp till dig, men generellt inte halvfabrikat, massa slask och sådär, håller till någon dag i veckan, men hemmalagad mat. Jag är inte rädd för laktos, jag är inte rädd för gluten, jag är inte rädd för dittan och dattan, utan jag käkar det mesta med att laga maten själv, så då vet jag att det är bra mat helt enkelt.
Sen när det kom till paleo, det är lite samma sak där. Paleo, det är först och främst en liten trend med paleo. Och det är en typen av, och det är en typ av diet man kan följa. Jag personligen tycker att pasta och ris och allt sånt där är så jäkla gott, så jag föredrar inte paleo, utan jag gillar även den typen av mat. Jag äter pasta och så vidare genom hela livet, och jag har aldrig känt någon negativ effekt av det, så jag ser ingen anledning varför jag ska sluta egentligen. Så där är egentligen lite upp till dig. Tycker du att paleo är gott och du blir motiverad av att käka paleo, kör på. Men jag kan garantera dig att det inte är bättre än någon annan typ av diet. Räkna makros, tänk ett steg längre varför du egentligen ska göra det. Är det för att du ska gå upp i vikt, eller ska du gå ner i vikt, eller varför ska du egentligen räkna? Så ta det som steg ett innan du börjar fundera på om du ska göra det eller inte. Vi säger, ska du upp i vikt, käka bara. Om det är så att du är osäker, ställ dig på vågen då och kolla, går siffran sakta men säkert upp, ja men jättebra. Ska du gå ner i vikt, samma sak där. Käka lite rena, ta bort lite sås och så, men att hålla på att räkna dag ut och dag in gör ofta bara att, som jag sa, att det blir en stress i kroppen, så strunta i det. Här har jag en lite längre. Jag har en fråga angående kost. Jag är 20 år och kör crossfit 6 dagar i veckan. Målet är att prestera på hög nivå, men det är lite svårt hur jag ska lägga upp kosten för att prestera. Väger cirka 88 kilo, men har legat på underskott 2796. Där har vi en som räknar, för det var jävligt precis. Och gick precis upp till mitt normala, tror jag, på 3096. Först och främst där, hur vet att det är ditt normala? För varje steg du tar så bränner du kalorier. Varenda lyft du gör bränner du kalorier. Ena dagen lyfter du jättemycket, andra dagen lyfter du mindre. Om du kör crossfit, för det är ofta så varierande. Du kör inte samma metcon varje tisdag och så vidare. Så att räkna precisa siffror, det är svårt också i den här sporten. Jag har dock känsla av att jag svullnar till istället för att lina ut som målet är. Hur skulle du göra? Keep up the good work. Tack Linus, Västerholm. Skitkul att höra. Jag skulle ligga på, alltså det är egentligen, det du säger är att du känner att du blir svullen istället för lean. Lean är ett engelskt jätteskärmigt ord, lean, det finns egentligen inte. Blir svullen när du lägger på lite mer kalorier, men du har ingen energi när du ligger på underskott. Alltså så här, du, och sen säger att du vill välforma kroppen samtidigt som du vill prestera på hög nivå. Det jag generellt brukar säga är att lägg allting med utseende, lätt att säga, allt med utseende åt sidan när du tänker på att du ska prestera inom crossfit. Utan där hur det ser ut och hur kroppen formas, det blir lite ett plus, för du kommer lägga på dig muskler också. Men lägg fokus på din prestation. Känner du att du presterar betydligt bättre när du käkar mer, käka mer, det skulle jag absolut säga. Och sen, eftersom det är en prestationssport, så måste du käka. Och vill du bli starkare och bygga och komma på en högre nivå, så måste du få i dig mer kalorier för att kunna prestera, för att kunna lyfta tungt, för att bli starkare, kunna springa snabbare och så vidare. För jag känner själv, när jag ligger på underskott, så har inte jag energin att prestera på alla pass, särskilt när det blir så många pass man tränar per vecka. Så det jag skulle gjort, det är att strunta i hur det ser ut. Och det jag skulle ha gjort är att strunta i hur det ser ut, utan fokusera mer på hur kroppen känns. Och sen kan det ge lite inbildningen av att du känner dig plufsig, varför du lägger på lite kalorier. Och när du kontrar lägger på väldigt mycket underskott, för då blir det ju absolut, du bränner fett och ser lite mer lean ut. Och sen blir det lite motsatta effekter när du börjar käka lite mer. Men jag tycker personligen att det är mycket en synvilla, att man känner sig plufsigare bara för att man får i sig mer. Min form går så här liksom, när jag känner mig plufsig och opluffsig. Men jag struntar i det, särskilt under den här perioden när jag måste käka mycket, för jag ska lyfta tungt och kroppen ska orka återhämta sig. Särskilt under den här perioden när det blir mycket tunga lyft, kroppen ska återhämta sig, då måste man få i sig energin. Alltså, strunta i hur det ser ut, utan lyssna på kroppen. Känns det bra,
då kör på det spåret. Men käkar bara bra mat så kommer det bli bra i slutändan. Sen är det ju så, ju mer muskler du bygger, ju mer fit kommer du se ut. Oavsett hur mycket fett du har på kroppen liksom. Vi säger, har du 5 kilo fett på kroppen på 70 kilo kroppsvikt, ser ju plussigare ut än vad du gör med 5 kilo fett på kroppen på 90 kilo kroppsvikt. Jag menar, att har du mer muskler så ser man mindre plussig ut helt enkelt. Så därför, våga bygga på det, våga bli stark. Så ligg på överskott så kommer det bli skitbra. Det var ett väldigt långt luddigt svar. Är det oklart, Linus Westerholm, vad jag menar här, kommentera igen så ska jag försöka förtydliga. Skitbra. Hade det här varit tv-sammanhang som min flickvän är engagerad i, så hade de suttit med den lilla buggen de har i öra, där producenterna som sitter och säger vad de ska snacka om. Nu vet ni det förresten att de har det. Så hade han sagt hela tiden nu, lång väg hem, lång väg hem. Vilket betyder att jag bara snackar om en sak, sen så sticker iväg på vilda spår som fan. Vi sa att jag vill läspa lite för övrigt. Det är för att jag har inte riktigt lärt mig den här tandställningen, hur det funkar. Men det är cool. Man ser den knappt. Eller gör man det? Nej. Så, hoppas ni fick lite svar på de frågorna som ställdes. Gör så fortfarande. Dra frågan ner, skriv på DM om ni vill att jag ska ta upp det i YouTuben, så tar jag egentligen alla frågor som kommer in när det passar. Asbra. Det var egentligen allt för den här veckan. Nu ska jag tillbaka till att göra ingenting och träna lite såklart resten av tiden vi är här. Så ses vi nästa vecka. Tack som kollar.